funnit jaguar, tid. Jag fann en... Nej. Jag fann... Vad fuck är det? Alltså kalkoner? Fucking awesome! Att det är Jone! Jag är så gott att höra på. Så fucking gott. En healer mitt i banan, tid. Jag kan dodga happy nu. Hej kalkoner! Awesome Leo! Okej. God, kalkoner är så awesome. Jag är faktiskt bättre. Jag vill stäcka över spela och bara lustigt på kunden. Nej. Vad är det dit? Dessvärre. Alltså, jag attlar jag gör det, men så det är tidigare kört där, så tog jag en lin om man börjar sin seriöser. Här showde. Jag kom så där. Så långt kom ner till. Jeez. Här är matchmate, så jag borde nog tidigare sin seriös. Ja. Okej, nog jag tror jag kan gå där. Enough of this shit! Det vi ser man Bloodland Wizard tar man 13. Jag visst till Esper. Han kan hoppa. Oh my. Nej, hvis du inte haft 6 och universitet var en så är det Wizard. Då blev vi till. Do it guys. Do it. Så I shit her gammal virgin there with it. Så hvis Espen inte haft 6 shit för som för det var gammal så är han Wizard. Wow, så kan det bara out of nowhere shoot a fireball. Ganta alltså shit. Jesper, men tog först officiellt rätten till att säga you shall not pass. No? Okej. Så vad förklarar kan hända? Så vi är som superheroes. Och vi ska vara in character. Så lät vi demonstrera. Take one, ja. Okej. Det som man gör nu till att kommunikera vid högslockarna. Han är Aquaman, visst jag också visste jag det. Det är som en dokumentär. Jag bruk för luft. Ett bruk för jazz. Aquaman är bruk för jazz. Fucking Aquaman. Så sådärst if I upp. Nej, jag börjar gammal där. Uppe där. Alltså rädda få där upp för att to fight crime. Ja. Ska nog hjälpa mig, okej? Så jag ska inte en evil supervillain under vattnet vid det. Vid det. Och vi helt är inte ner runt det. Oh shit! Det är cut! Och så då vill jag lägga att demonstrera most in characterness. Okej, stå. Exactly. Exactly. Oh my. That's it! Kvar ska jag pröva det. Är världen goda?
Löve kommer björnen. Oh, Okay. nej. It's not an egg. Jag nöjs av er hästen och just jag vill presentera hur jag har det nu. Ja. Kalter. Ah, good. It just stood! Ja, hur har man gjort det? Heltra shift och så tog det. Wow. Hey, but always. Hey. Would you like some? Would you like a shocking discovery? Nej, Jag syns du har en trick. Ska ta. Oj, så. Jammery. Hey, Esper. Freeze. I have a cough. Jag pappa hittar bra. It was cool knowing you, Levi. Stop it, Simon. Hey, we kan inte köra hunten. Tonight, it's a weather forecast. Freeze is coming. Storm is coming! Take a chill pill, Esper. Det blir bara vi, ja. Go sit on the cool stool. Hey! Would you like some lights with that? Hey, Esper, enlighten me. Hey! Enlighten me. Brighten up! Jag är faktiskt inte... Chill out. Jag är faktiskt inte placera mig inte. Okej. No, kom nu! What killed the dinosaurs? Yeah, I Jag föddes lite till det spel. Släppa liv han gjort det för. Hey. Who's back from the dead? Jag kan inte connecta. Jag ska till att kyla efter matchen. Jag kaktus matchen. Det är starkt. Espen har stark, ja. Och först i kaktus match. Esper? Men det är inte riktigt det Andreas. Så jag vet Är det sant det där? Ja, vad är det? Kan det inte vara måste du se nyhetsnär som man alltid spelar släppa ut efter? Hur ser det finns en hatt eller det? Oh shit! Oj! Nice! Hey, quit! No! Oh, they're so bad! No! Det är faktiskt effektivt där. Dude, det fick han av mig. No, Kan är det? Levi! This never happened. This Never happened, no. Alright, dude! Över all of this springer någon! Hjälp mig! No! What? No! What the hell? God. Whoa! Shit! Wow! Tänk ett poäng och kör hemma. Men Mattias, din fucking butler! Levi, pröva till att gå in och ta vinna den här springaren. Han är svårfisk i mani. Jag kan inte näga vi igen. Jo, hör på han. Ja, jag har hört att man tror att det är lite för att fiska vid sådana här bad. I Deutsche Bahn, gör det inte? No. Ja, också. Oh no! Oh no! It's time to move, my man. So, winner fair free here.
Jag flyger. Den väck. Rättade självan. Rallar! Ah! Rätt han var fri. Nu får en rich. Okej. Packa sig först. Nå, jag får den. Jag Så får den. slagade jag alltid. Ja. Jag blir på den. Han har typ... Vad till shaitan? Everybody get up, it's time to slam now. We got a real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. Alright. Oh my! Bravo! Bravo! What the fuck? It's slow motion. Jag hoppar du fucking fast man. Okej. Wow. Oh my god, det var så gott. Sagt. Det är inte det. Ah. Nej, that's not much. Ja. Ja, Vi okej. är chakakna. Ja, men chesten var öppen. Skulle ja. Kaka, det var akkurat pirate motto. Kakor. Jag ska ha för motto. Okej, Pirate Battle är Gemma Tinchen kommer efter. Så jag kan gripa mig. Jag menar... Oj! Rattobe! Men kvar hostar att jag kan ur serverna. Simon! Att det var förfärligt. Nu ska jag träffa det för att få titta. Stackars! Och så tog Andreas snöker. Nu ska jag träffa han. Jag är steg. Inte långt, nej. Simon! Jag ska inte... Hey, what? Se bakom mig där! Jag ska inte... Solutions! Shit! Fucking legend, ja. Det är så lever en creeper att han Jag har tagit Captain blir sväk. Där börjar vi Super Pirate Börja Adventure. säga hackje för Hur mig. länge sedan börjar? Det är det liksom. Aspen tycker bara panna mig. Det här är faktiskt. Ja. Din sneaky bastard. Sal. Onkel säger att han ska upphöjas. Han heter Andreas. Frihet. Oh, snap game där. Oh, helvete. Nej. Så shot gorilla är lite funker nu. What? What? Så kan man skjuta gorilla jack med fingrarna. Har du för häst? Det vet hur så kan man ha en havt nu. Havt nu. Så kan man ha. Jag ska alltså börja bara video, okej? Jag börjar. Det börjar vi. Jag började. Ja, det är bara någon döj, man. Nej, crash! Bloopers!
Bluebird! What? Creepers Fuck, out. Bluebird. Yeah, I'm back.